Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Jag tänkte bara prata om det lite grann, kände jag. Framförallt vill jag bara önska er välkommen till en ny video på kanalen. Och jag hoppas att ni mår bra, som vanligt. Och hur mår ni? Hur kul att veta. Ja, vad har jag gjort idag då? Chillat som vanligt. Jag har haft lite smått ont i ryggen och i min lunga. Men det börjar bli bättre nu i alla fall. Så att sånt. Sen var jag trött också. Men det börjar bli bättre. Så det är för att jag har låg rätt galet också. Så det är därför det är nerv som har varit med i kläm. Så ni behöver inte vara oroliga där ute. Så att det är lugnt. Som sagt, kolla på tv, chillat. Det har varit en väldigt dyster dag idag. Det har varit mörkt och regnet och blåsigt. Det har nästan varit en hel dagen. Nu var det uppehåll nu typ 2 timmar sedan nu tillbaka. Så att, men annars har det varit dåligt väder hela dagen nästan. Så att, det var lite fint då typ i morse. Där och typ fram till lunch. Där. Men sen så regnade och blåsade. Sen har det varit mulet. Så att, det är vintertider. Så man får inte klaga. Så är det höstväder också. Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Jag tycker faktiskt att har man en YouTube-kanal då ska man... Nu är det här riktat mot folk. De som har en YouTube-kanal, jag ska bara säga det också. Har man väl en YouTube-kanal, då tycker jag faktiskt att folk ska lägga sig i vad man gör på sin kanal. Eller, ja men så, prata om det på sin kanal och sånt. Det tycker jag man ska faktiskt inte göra. Det ska man inte absolut göra. För det är lite hånt mot en människa som håller på med jorden då. Sen att den människan kanske, eller de människorna uppfattar vissa uppfattningar. Det är fine, det är upp till dem. Men jag tycker man ska inte prata skit om sin kanal om andra youtuber. Så är det bara. Det är lite respektlöst tycker jag faktiskt. Tänk på vad ni säger där ute. Man ska inte klanta ner andra människor på YouTube, så är det bara. Det blir inte bra till sist. Och det kan säga att det kan bli konsekvenser. Och, ja, då blir det synd om den människan då eller de som håller på att prata med på YouTube och sånt. Och, ja. Så att, ja. Nej, men det var det jag blev lite irriterad. Jag skulle gjort en video för några dagar sedan, men jag bara kände sen också. Sen glömde jag det, sen bara kände jag att nej, jag är tvungen att göra en video ändå. Så ja. Men det blev för ingen arga videos i alla fall, så det är tur. Men jag vill bara säga till dig, de som har YouTube tycker jag inte ska klanta ner på andra YouTuber, så är det som mig också. Så är det. Har man sin YouTube-kanal, håll på med det, då tycker jag man ska fokusera på sin YouTube-kanal och inte fokusera på vad andra YouTuber lägger ut på YouTube. Vill de lägga ut det, fine, då ska de göra det. Då ska inte de gå och klaga på en, så är det bra. Och jag har aldrig klagat på några YouTube över hela mitt liv. Jag har aldrig gjort det. Men sen är det vissa personer som har YouTube som är lite fina kanter och då ska de klaga. Men jag tycker bara det att man ska inte hålla på och klaga på en YouTuber. Så att ja. Så har du en YouTube-kanal eller som håller på och trycker ner andra mobbar eller andra YouTuber, så tycker jag man ska inte hålla på som de gör mot den. Ja, och det är människan vet själv vem det är. Men ja, jag tycker att jag bryr mig inte om människan. Jag är fine. Eller människorna heller. Låt dem klanna. Så är det bra. Och sen har jag också hört på några YouTubers videos att när man äter mat i en mukbang, då innebär det att man ska äta. Visst, man kan äta mycket mat. Man kan ha mycket mat i en mukbang. Men det heter fortfarande en mukbang. För det är fortfarande mat. Eller matmukbang. Det är fortfarande mat. Så där tycker jag att vissa människor har fel, tycker jag. Och att då vissa människor ska gå och tro på andra människor, tycker jag. Ja, visst, tro på den människan då. Men rätta det till mig. Så är det bra. Och sen så vissa människor också bara säger. Men Johan, bla bla bla. Typ, du äter inte så mycket mat. Nej, men jag äter kan inte så mycket mat om man gör videos på YouTube. Jag är inte som människor som bara tar mig flera kilo mat, det är jag inte. Som vissa människor gör. För jag är inte som människa. Så säger jag faktiskt inte. Jag är inte som människor som äter mycket mat. Det gör jag inte längre.
Och jag tänker mig också, får vi äta också mat, så är det bra. Det gjorde jag inte innan, men nu när det hänt som det hänt och man har mått dåligt, så då tänker man sig extra för man äter, tycker jag också. Så att, ja. Men jag ska inte sitta och prata mer om detta. Hinner sagt inte mycket mer veckan, nu är det Halloween. Har spelat in några Halloween-videospecialer, ska komma ut nu från det måndag imorgon. Kommer komma ut. Första delen kommer komma ut, pussel, så ni vet om det. Och sen blir det godistestar-videos. Ska bli det. Och så blir det väl kanske någon. Jag ska se om jag kan komma på någon Halloween-drink, göra någon Halloween-drink. Om jag får tag på saker. Också. Jag har en liten plan, jag har det jag behöver vara hemma, men jag fattar egentligen bara en sak, men i så fall kan man byta ut det till något helt annat faktiskt. Så att, ja, men jag ska se vad jag kan tänka på och komma och göra faktiskt. Ja, som sagt, ni som har gjort YouTube-kanaler, klandra inte på andra YouTuber. Vill bara ge tips om det faktiskt. Så att, och sen äter jag mycket mat jag vill. Äter jag mycket eller äter jag lite, det är upp till en själv, så är det bra. Men, ja, vad ska jag säga mer? Jag hoppas att ni får en fantastiskt underbar söndagskväll. Ska äta middag om en 20 minuter, en halvtimme ungefär. Ska faktiskt käka en god, lyxig mat idag. Ska faktiskt söka potatisgratäng och marinerat kött och några grönsaksbitar till dig. Det är ni. Det låter gott väl? Där blir ni säkert hungriga. Nej. Ni får jättegärna skriva också vad ni ska äta mat, eller vad ni har ätit mat. Kan det vara intressant. Ja, jag vill inte säga så jättemycket, jag kan inte säga så jättemycket mer nu. Jag tänkte jag fick prata om det lite grann och sånt. Chilla som vanligt och ändå helt okej video tycker jag. Ibland kan man bara göra sådana visor som man pratar, visst tycker jag. Man behöver inte göra, ibland behöver man inte bara göra visor man äter och typ vloggar eller typ testa maträtt eller godis eller sånt. Det behöver man inte göra. Ibland behöver man göra vissa visor, ibland behöver man prata av sig lite grann. Och jag är som människa, ibland behöver jag prata om det lite extra, då därför jag gör sådana här pratvisor. Ni som inte är intresserade, ni behöver inte lyssna på de här visorna. Jag skulle sagt det här först, men aja, skitsamma, det gör väl ingenting. Ja, jag hoppas att ni får en underbar kväll, som sagt, jag har redan sagt det igen, men ta väl hand om er där ute, vi hörs och syns i nästa video. Då blir det faktiskt Halloween-teman. Så håll utkik på kanalen, gott folk. Sen vet jag inte om jag kommer ha premiär på vissa vis eller kommer lägga ut bara som jag är. Det får jag säga. Jag tror jag kommer lägga ut dem som jag är faktiskt. Så att, men till dess, alla mina vänner, så tar vi en ny vecka nästa ve morgon. Och nu regnar rätt mycket här ute. Och gud vad det regnar nu, hör jag. Om ni hör så hör ni, inte säkert ni hör. Det är så. Ja, om ni hör så är det bara, helt säkert. Men vi hörs och syns i nästa video allihopa. Hejdå.